Välkommen till dagens video. Vi fortsätter med lite öppnade makeup-produkter. Ja, den här lådan har jag inne i mitt badrum i en hylla. Det är väl lite mer paletter och sånt där nu då. Och det, jag har inte världens största makeup-kollektion om man säger så. Men jag ställer den lite åt sidan så dyker vi in i det jag har helt enkelt. Så kan vi börja med bronzer från Essence. Älskar den här. Det är tre stycken här i. Får se om jag kan öppna den. Tre stycken här i. Och ni ser ju, en har jag ju använt extremt. Och den i mitten är ju väldigt skimrig. Så den använder jag som highlighter. Och den andra är alldeles för mörk. Men kanske nu i sommar. Så har jag en till bronzer palett. Eller ja, face palett. Från Revolution. Använt den några gånger. Inte så jättemycket. Den är väldigt fin. Men alltså den här bronsen är väldigt pigmenterad. Så jag får vara väldigt försiktig med den. Väldigt lös på handen. Och typ bara duttar i penseln sådär. Eller borsten. Så är det en highlighter och en skimrig blush. Här är mina lösa highlighters. Eller om man ska säga. Det här det ska vara en liten Karl Lagerfeld på den här. Men den har skaffats bort. Egentligen står det att det är en blush. Men jag brukar använda den som ögonskugga. Eller ja, highlighter. Det är för den är extremt. Ja, alltså den är inte. Så här ser den ut. Och sådär liksom. Det är ju mer, jag tycker det är mer som en highlighter. Och sen har vi Technics. Använt lite då och då. Helt okej. Okay. Blir fin. Ja, den här fick jag någon gång. Oj, var den avskavd. Alldeles för mörk för mig. Så egentligen skulle jag inte haft den kvar. Men den ligger kvar ändå. Och den här fick jag i en box. fick jag. Så, och den har jag bara använt en gång tror jag. En eller två. Ja, och sen jag länkar alla produkter. Eller vad heter det? Eller butiker där jag har köpt grejerna eller fått grejerna ifrån. Jag har ett puder från Idun. Det här är väl också gammal. Gammal som satan. Men den är snart slut. Och som sagt, jag kommer inte visa någon oöppnad makeup. För det kommer Haul och testa video på dem sen. Här har jag två olika blush. Här är från Catrice. Väldigt lågpigmenterad, men det gillar jag, så jag vill hellre bygga upp. Och så här är en liten från, den är också avskart. från Lotte London. Fått i någon box tror jag. Väldigt fin faktiskt. Mascaran jag använder nu är den här. Märket, jag ser inte. Butanic tror jag. Och så en liten eyeliner från Gina, Trina eller liknande. Den är faktiskt väldigt bra. Det är väldigt liten smal spett. Jag är inte så van att ta på eyeliner, så jag tyckte den var bra för mig. Här en liten, ja, typ kajal i guld glitter. Eller vad man ska säga. Den här skulle jag ha slängt egentligen. Jag tror den har torka. Jag får titta det sen. Och så har jag en liten svart kajal. Ifrån Yves Rocher. Fick deras julkalender någon gång. Oj, det är nog, ja, det är 2 år sedan kanske. Och så har jag en liten lip liner. Från också Chiate, London.
Så ser den ut. Väldigt fin. Och så har jag en guldpenna från Nudestix. Det är en ögonskugga helt enkelt. Och den här fick jag i någon box någon gång. Är nog också dags att slänga ögonskugga typ. Glitter eller guldglitter här. En liten Chic & Lip tint. Väldigt fin som rouge tycker jag. Om man tar lite grann. Och så har jag två stycken ögonskuggor ifrån Makeup Mecca. Just den här färgen tycker jag om väldigt mycket. De sitter som berget i alla fall. Så då har vi några paletter. Det är något fel hon. Den från Revolution tycker jag om väldigt mycket. Nu är mina färger. Den här fick jag i en box någon gång. Ja, använt några gånger. Kanske borde prova den lite mer. Får se vad jag tycker. Den här paletten, eller båda de här, tycker jag om. Det är från Elf och det är från Catrice. Tycker om väldigt mycket. Och kan göra väldigt mycket fint med dem. Och så har jag två stycken singelögonskuggor ifrån Makeup Store. En grå. Och så en grå med lite skimmer. De här tyckte jag inte om så mycket. De var väldigt, jag vet inte, lågpigmenterade. Eller jag liksom fick inte upp någon färg ifrån med borsten eller med fingret. Så jag vet inte riktigt. Jag kanske ska prova dem lite till. Jag tänkte att jag skulle rensa lite också längre fram. Så det får ni jättegärna säga till om ni vill se video på. Här har vi två olika paletter. En från Wet n Wild och en från Technic. Så ser den ut. Ja, jag gillar båda två. Eller ja, den här var lite svår att jobba för det var väldigt... Ja, det var lika... Ja, jag vet inte riktigt. Var lite lågpigmenterad om man jämför med Technics. Så Technics är bättre än Wet n Wild, tycker jag. Här kommer det två paletter igen. En från... Ja. N-A-K-D. Fick i någon... När jag köpte någon limiterad box. Använt lite grann. Helt okej. Den här har jag också fått i en box. Använder den här om dagen. Ja, helt okej. Jag tror jag måste använda den lite mer. Vad är det för märke då? Steve Laurent. Ja, här har jag tre olika paletter. Det här är Technics. Och den här älskar jag. Alltså, glittrarna är så... Ja, jag kan visa här. Alltså... Och sen på ögat blir så jäkla fint. Jag har använt den ljusrosa mest. Och den som ni kanske ser. Jag ska prova lite mer kombinationer. Men, och så har vi Revolution här. Också använt ganska mycket. Men jag gillar faktiskt Technics bättre. För den är mer pigmenterad. Och nästan lite mer lättjobbad. Här är en från Beauty UK. Det finns bara två matta. Det är den och den. Ja, den och den. Och resten är skimmer. Så då, jag tycker inte att man kan göra så mycket med den här. Det skulle ha varit fler matta också. Men ja, det var dem. Här har vi gått igenom redan. Så det var alla mina... öppnade makeup-produkter. Och som sagt, är ni sugna eller vill ni veta något mer om någonting så får ni kommentera nedan. Så får ni ha det så bra. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå!